Nu ska vi vända oss mot Köpenhamn. Där hålls slutpläderingarna i den uppmärksammade rättegången mot 47-årige Peter Madsen som misstänks för mord på den svenska journalisten Kim Wall. Åklagaren yrkar på livstidsfängelse, eller förvaring, alltså inlåsning på obestämd tid. Therese Cedergren bevakar denna rättegång åt oss. Therese, hur ser bevisläget ut egentligen? Ja, bevisläget är faktiskt väldigt bra från åklagarens sida, men det ska ju så att säga hålla hela vägen, och det menar ju flera experter som vi talat med att det gör det definitivt inte. Och därför så tror många här faktiskt att det inte kommer att bli livstidsfängelse som ju åklagaren vill, utan att det snarare kan bli förvaring, alltså inlåsning på obestämd tid, eller ett tidsbestämt straff. Men idag ska vi ju som sagt för första gången verkligen få höra både advokaten och åklagaren konklusion av hur Kim Wall miste livet. Och som sagt, där är det ju helt två olika versioner. Åklagaren menar ju att det här var ett planerat mord, medan advokaten menar att Kim Wall dog i en olycka. Hon fick i sig giftig gas efter ett undertryck i ubåten. Men du, det är inte helt säkert att det är sista rättegångsdagen idag? Nej, det är det faktiskt inte. Man har inte hållit tidsplanen hittills, och man ska faktiskt hinna med rätt mycket idag. Den rättspsykiatriska undersökningen ska man fortsätta att redogöra. Man hann ju inte med den sist. Sen ska man ha två slutpläderingar. Så det kan vara att domen faktiskt inte kommer på onsdag utan vid ett senare tillfälle.